Statsminister Erlander hade samlat argument i skattefrågan. Slutligen vill jag säga, vi vill genomföra en skattereform som betyder ökad rättvisa åt löntagarna, en förenkling av taxeringssystemet. Och sen är vi för vår del övertygade om att sedan det är gjort och därigenom en liten skattesänkning kommer för omkring 150 000 stockholmare. Men det är en liten skattesänkning. Den är nästan lika usel som den som Folkpartiet annonserar på affischen för de flesta. Men det är inte det viktiga. Utan det viktiga är att man får ett instrument för en rättvis taxering. Sen tror vi att om Sveriges välstånd fortsätter att stiga, så ska det, med samma takt som hittills, så ska det komma en ordentlig skattesänkningsreform inom icke allt för långt avlägsen framtid. Och det behöver inte Olin affischera om, för den kommer ändå. Olin kan i natt sätta upp en affisch att solen kommer att gå upp imorgon. Folkpartiet kommer att få rätt. Solen går upp. Och Folkpartiet kommer att få rätt. Det är Sköld som kommer att sänka skatten. Ja, och se, nu gäller det vem man ska rösta på.